Oj, Vanja. Nej, Vanja nog. Har du stått i hittoligt? Är det ganska eftertraktat? Maxmo är ju clashen mellan Kärrin och fastlandet. Och jag är ju från fastlandet. Så när jag växte upp så var jag väldigt mycket så det att den där i Kärrin är ju underligt. Och sedan var man lite äldre som ja men det är ju så konstigt. Men Vöroboan, den är ju underlig. Det är aldrig på att växa ännu, men i Maxmo har börjat. Någonstans finns det någon som är underlig. Kör ut i skogen, kör långt och länge. Då den ropar hurri, är det dags till sväng. Att man är så långt ifrån och så litet, ett litet samhälle som är Koumosan, 100 pinnar ungefär, så vi har ju hållit på att skapa våra egna aktiviteter hela livet. Jag vet inte, Andi lagandan och Andi strävan till att skapa en tillvaro som man vill ha själv, så är det fina jag har tagit med mig från Koumosan. Kör från Vörå till Maxmo, har det visst? Kom till Parvis! Vi bodde längst upp i byn. Det var jag och brorsan och mamma, pappa, famma och farfar där. Och det var långt till alla kompisar och så det. Och vi var väldigt få i byn i en jämnårig ålder och så. Men det är inställningen av det här avståndet så har lite som en komos att man måste göra vad man kan av situationen man har och som underhåller sig själv. Man som läst mycket, man var ut mycket själv och lekt. Var mycket med föräldrar och farmorföräldrar. Som att det är väldigt så det är lite gammaldags umgänge med familj och sånt då. Som jag var väldigt fint. Och jag tror jag ger mycket också. Du kan ta pojken ur byn, men byn ur pojken. Nej, men jag och Kevin träffades ju på min kusin och Kevins familj så hade som villor bredvid varann. Så på villavslutning så sprang man och smällar mellan där i skogen. Så då lärde vi nog känna varandra där. Men sedan så började jag spela fotis med Jakob ganska unga år. Och vi träffades på... Jag minns ju mitt första starka minne så är ju på Maxmo disco. Ja. Typ 5:an, 6:an. Då du jula. Ja. Här lämna. Mitt partytrick. Ja. Men sedan började vi också spela fotboll i lag. Och sedan så började vi högstadiet. Och då önskar vi vara där så att vi hamnar på samma klass. Och sedan är vi så tajta. Vi kan ju inte säga att vi var häftiga. Jag minns att vi hade en sån där underhållningspunkt som vi hade på våra raster och håltimmar var ju att vi gick till biblioteket och läste horoskop. Ja. Och så lagade vi liksom karaktärer att vi skulle vara vårt horoskop. Att om jag står om jag har liksom tur i kärlek men otur i spel så ska jag liksom spela en karaktär och så diskuterar vi i teamtal med heto. Det var ju i princip som att få till nästa eller sån där gubbdagis någonstans. Och fast vi tog som man det gubbkaraktären från horoskopet. Ja. Och så diskuterar vi bara. Fan vad bra idé. Alltså, vi borde gärna på det här. Så. Vi hade ju en väldigt som, om man ser tillbaka, eller som många har ju väldigt traumatiska högstadieminnen. Men vi kom oss så lindrigt undan för vi liksom skämtade bort det i lag. Vi lagade ju en YouTube-video då. Ja. Som ju varit enorm i högstadiet. Muscle Master 2000. Den är liten och kompakt och du kan ha med den överallt. I bilen, i tvättstugan, överallt. Glöm alla andra gamla tuffa och krångliga träningsredskap. Nu när Muscle Master 2000 är här. Den kostar endast 2500 kronor. Men vänta, beställer du nu inom 15 minuter får du en till på köpet. Allt du betalar då är den extra fraktavgiften som tillkommer på 2499 kronor. Tveka inte! Beställ nu och få en Mini Muscle Master 100 att ge till dina barn. Liksom första stapplande stegen som jag och Axel tar. Och första som man kommenterar på videon här Kevin och så står det typ att så jävla bra. Typ. Jag minns jag tyckte det var det bästa jag hade sett. Det var nog liksom... vad gör jag med mitt liv? Ja, exakt. Jag vill ju säga att Kevin släpar väldigt länge. Alltså, hela gymnasiet så släpar han på en gitarr hela tiden. Alltså. Han var verkligen den här lägereldsgitarristen. Ja. Jag själv så hade ett munspel i tidevarv alltid i fickan. Tills jag på det här på en mässommar vid Ståsand satt och spelade och tyckte jag var lite så det
Att det här är säkert Filises. Kom en tjej förbi och sa hon, håll käften snusmumrike. Ja. Så det tog nog ganska hårt på som man det självkänslan med det. Då vi börjar, alltså första låten var ju inte på dialekt. Nej. Alltså hej och hej är en nästan. skam. Ja. Hur pinsamt det. Eller som så det att varför var inte han hej egentligen? Få som har påpekat det, som ingen har riktigt genomskådat här. Nej, verkligen. Vi härmar ju vem vi visste alltså. Vi ville skriva på svensk humor, okej. Vem gör såna låtar? Det var ju som Vistvakt, Björn Rosenström, Cornelis alltså liknande. Att han traditionen bollar man emot. Och väldigt sån gamla gubbhumor också. Ja. Att det var liksom så det Povel Ramel och alla Nedvall. Och vi kan knappast rå för att små fåglarna dör. Det är sådant som små fåglar. Sikte var ju alltid bara det liksom till att ha kul själv och för den det närmast. Att det är just det att vi har ju liksom aldrig siktarna skilt långt utan inte som mycket längre än vad nästan har varit långt. Och just nästa gig, nu ska vi liksom till Norrvalla och den ska ha roligt. Så nu skriver vi för den. Och den tar det ju dialekt så att. Men att det har ju som alltid varit, just det, redan om man skulle till Vasa i ett tidigt skede så funderar ju folk att de måste nu nog prata standardsvensk. Ja. Att i Vasa, att det är liksom, det funkar ju på dialekt där men att inte nappar vi på det utan och det är ju liksom det bästa vi har gjort. Jag ger ju som språklig som mångfald och möjlighet här så att det är ju som, det känns ju som bara korkat att begränsa sig egentligen. Och då det blir ju en liten sån där unik grej för att så det låter ingen annan. Hon skådar på han och skrattar till. Nu får du här med head du vill. Och förresten jag heter Daisy. Är du alls när ung och crazy? Jo, no. 2014 skulle jag säga att det var ju en breaking point på många sätt. Jo. Då slog vi igenom i svensk Finland. Och så hade vi haft då på våren och vintern så hade vi spelat på Vasa teater första gången. Och så på hösten, vintern så hade vi julkalendern. Så det hände jättemycket här i året. Plötsligt fick han placera. Vi gedon i skejton var konfirmera. Så kom han på någon som gedan hickon. Det var ju Tom och Gunillas film var stor. Men jag skulle säga efter 2014 var det som då var no going back. Och det var ju liksom med så det var som väldigt lustfyllt allting med han. Att det var just det att om man väl hade lagt det i skämti så var liksom, jag tyckte att låten om jag inte minns fel var väldigt lätt att skriva. Hela storyn inspelas gick jättesmärtfritt. Alltså jag minns det som en kväll. Ja, exakt. Och sedan också, till och med när vi spelade in videon så var det ju så det att vi ska inte en bar, vi ska ha folk. Det här är storyn. Och så var jag bara liksom till smäll ihop och det var väl också en kväll. Ja. Men just det, om man har liksom en bra idé och som är så det helgjutet så då är det som är så otroligt, det går så lätt på något sätt. Att ofta så får man också kämpa och slita och så kan det liksom vara ganska bra men det är som att det skulle spela upp sig själv. Det är som färdiggjort innan man har börjat. Dagen efter att han vaknade upp kom Chanjen in med en kaffekopp. Edorna tröjt och gick möte bra. Jag bjöd in Tom och Gunilla idag. Nej, det är väl läge för hej. Det var ju också brådskande att vi visste att den här har potential till slå om vi får ut den på sommaren. Så det vart som bråttom med heo. Och det löndes ju. I Österbotten har idag en liten by rest en mur kring sina gränser och förklarat sig självständiga från övriga Finland. Den konservativa utbrytargruppen har samlats under sloganen ”Eva bättre förr” och kommer nu enligt dem själva att skapa det perfekta samhället. 15 år senare. Plats på scen. Egentligen med Gambemark så tycker jag att det är första gången som jag kände att vi har ju verkligen lagt upp det som att det ska vara ett jobb. För att vi skrev den här showen väldigt liksom 9 to 5. Att vi liksom la upp det så. Är det gjort och bra? Det är på grund av det som alltid funkar varje dag. Och allihop ska vaccineras, står jag svart på vitt. För helt bakom flöjt i evigt. Tidigare har vi ju skrivit
låtar och allting liksom lite på sidan om studien eller liksom vid sidan om AD-jobb. Jag är patriark för den fria demokratiska suveräna kommunala via republiken Gammelmark. I ärlighetens namn så har ju alla AD-jobb och studier varit här som är det att man ska kunna säga att det är hemma man gör. Det har ju aldrig varit prioriterat. Så är det ju. Förlåt nu lärare och sånt, men alltså det har ju aldrig varit prioriterat. Det här har ju gått i för allting. Ja, men det bara sitter ut så. Ja, det har ju varit bra för släkt och så det att jag har något att säga. Alltså. Ja. Vem är jag? Barry King. Barry King. Barry. Berit. Woo! Säg som jag är. What? Då han sliter ut i skogen, ja då sitter jag ger in. Om han är Barry King så är jag Barry King P. För i Gammelmark hade premiär så kände man ju nog att det här måste bli bra. Alltså att det var så det att vi hade inte varit bort en tid. Att vi hade som så det att vi har någonting på gång. Och nu plötsligt visste folk vad det skulle bli. Det skulle bli en musikal som heter Gammelmark. Och jag hade sålt bra, men vi hade showen färdig. Och då var man ju nog så att det här, vi måste ro det här i land på något sätt. Kära dagbok. Prestationsångesten och trycket på att det ska vara bra har ju nog ökat. Alltså för varje produktion, så är det ju. Men också bara här att han vill ju att det är nog roligare om det blir bättre än förra. Så att det är liksom, att det känns ju jobbigt att man ska ha pika och så går kvaliteten lite ner. Man vill ju hela tiden gå upp. Och det är liksom det som driver oss, tror jag, att vi liksom vill att vår grej ska bara växa liksom. Vår publik så är ju ganska dedikerad och den kommer på saker och den skådar saker vi har lagat. Så man vill ju alltid liksom, man vill ju inte laga den besviken. Och den förväntningarna tar man ju alltid med sig och det är ju liksom både skrämmande men är också sporrad på något sätt. Så det är lika lekfullt på det sättet mer och det kan man ju verkligen sakna. Ja, då ska inte berget fast en färdig djup. Knyt handen i fickan och konstatera att det gjutas nåd i lev. Jag minns i februari då jag var deprimerad. Barnen min hade magafari och gubben var permittera. Jag vila ett stig upp och kom med knappt ens fot om fot. Liv i mitt var nattsvart och nej fanns ett bot. Kan du gissa vad det var Josef? Nå var man ska bita ihop på sigrad. Och allting är härligt och inte sina slut. Då ska du bara bita ihop och se lycklig ut. I alla fall med Gammelmark så var det så att från början så var det så att det här ska vara storyn, det är det här vi vill berätta, är det här som ska vara det som folk går ut med liksom från salen. Och efter att vi hade lagt all pusselbitar, det som skulle hända, vad vi ville säga med föreställningen, så då börjar vi liksom med det som är det roliga, alltså skriv låtar och skämt och scener. Men du kan inte föreställa dig hur eländigt de har till det någon. Det är bara fullt och en massa spituga byxor och wifi och kommunsammanslagningar. Så i och med Gammelmark så var det som första gången som vi så det aktivt tänkt att det här är inte det här vi vill säga något. Det här vill vi säga något. Ja. Då vi säger att det var bättre förr, vad är det för förr vi mära då? För förr eller senare så kommer ju även nu vara förr, så vilket förr vi mära var så det bra? I förrgår. Vi var ju väldigt rädda att folk skulle bli som lejde. Alltså att vi var, som talade mycket om här, att hur ska folk orka en timme med det här samhället? Alltså att innan vi som kan börja bryta upp det med mer intressanta låtar och så det. Men och därför kom Meshiskorna. Woogie woogie blowde. Meshiskorna.
jag lite som Buddha. För all som är udda. Jag är Messis-Gunnar. Jag är Messis-Gunnar. Och Messis-Gunnar fungerar ju som Baloo i Djungelboken lite. Att Juuso är Mowgli och så kommer det liksom en mentor då. Skulle du vilja ha kex? Nej tack, det är nog bra. Jag är från utsidan. Hur har du fått tag på det? Hör du, det var en gåvo. Från Gud! Nej, jag skojar bara med dig. Jag vann på en lotteri. Vad då för lotteri? Livets lotteri. Ser du det här? Det här är till att evena välipalla keksi med russinsmak. Och du förstår, jag hade köpt det och det paket en gång. Och till jag tog uppe så var det död museet. Så jag tog museet och la i reklamationsbrev och så skickade jag iväg och till att evena. Och vi kom bak och kom i svaret. Paljon anteeksi jag har du keksi? Som inte är så bra människor egentligen. Alltså att det är ganska centralt med Messis-Gunnar och Baloo. De är inte så duktiga. De säger inte så jättevettiga saker. Nej, den bara är liksom lite chill. Ja, att men slappna av lite. Att det är med vad den här huvudkaraktären behöver. Ja. Får du skoitu eller vara kort? Jag tänkte på ju skoitu. Nej, ta hit! Äntligen kan man andas igen. Jag tycker ju han är jätterolig, Andy, och alltid tyckte vi skrev han också och då vi slänger ut Messis-Gunnar. Alltså jag tycker det är en som väldigt kul scen. Men han är ju jätteallvarlig. Och jag hade ett insikt som till 100% att det var jag som spelade skurken förrän han scenen. Att jag minns det så starkt för att det var som en kylo från publiken. Som jag sedan har van med mig. Men när det första gången, om man har alltid jobbat med humor på scen, så är man inte van med som dålig stämning på det sättet. Eller något har ju hänt, men man vet varför då. Och har man alltid grävt sig upp. Men med Kurt så fanns han hade ingen spad att titta sig upp ur det, håller med. Att som att efter jag slänger ut Messis-Gunnar så kommer ingen gilmena mer. Kurt han kan och han förstår och vi får lön för mödor. Inna knärros, inna morros, skyll dig själv om du letade norros. Jag var tvingad till det här och nu är stunden gör. Han har ju också kanske ett sånt personlighetsdrag och man vill ju folk ska tycka om mig. Och så kommer man att vara som förakta av folk med rätt alltså. De gör helt rätt. Och bara hända tänk på så blev det också jätteskönt att det är som ett bevis på att storyn funkar. Jag har röda upp skifti, jag har putsat slagstifti. Vi kan ha vapen vård i en skålsback. Mitt liv är hit i has då vi två är på pass. Jag hittade hitton litto. Anvanoja, Kila. Öros spelmansklubb, Levandis Live. Från 1975. Här finns bland annat min papp med. Hitton litton ska vi få på talko. Hitton litton. Vi spelar hitton litton som intro för att det var jag och Parkris vad vi skulle ha för någon introlåt. Och så var han på kaffe med Muffa sin och så sa Muffa nej men spel hitton litton. Och så jag. Mark en 100 finnar. Gambermark helt utan vargar och finnar. Kevin sa vår relation till finsk. Du bor närmast Finland. Ja, exakt. Komosan är ju sista utposten för fingränsen. Fingränsen, jag gav som bara just förbi så att om jag ska ha peda tillräckligt långt det var påskex och så ska jag svara på finsk då. Men inte får du ju tid då. Jag gör aldrig det. For the record. Nej, men liksom just det att man är som nu när man har flyttat så har man ju börjat som insidig att det är liksom det
med finska, att jag är nog som har en sån stereotyp inställning för att det är liksom helt omöjligt att det skulle vara på något visst sätt. Men att ju äldre man var desto mer ser man att det är som är några olika människor som talar finska, att det är som inte det är språket som gör skillnad. Rio de Janeiro och Hermenkunta Keskås. Men på Manhattan var bara björnhattan. Och alla hermier är bara finna, ni har letat över berg och dal. Ett nej som är normal. Men att det är klart att man gillar ju nog också den där stereotypierna på något sätt. Att det är kul till lek med den. Ja, exakt. Att det är så. Den är ju aldrig helt sann och det finns alltid något som ligger bakom det. Ja, exakt. Vi har ju aldrig, jag skulle säga att vi har haft aldrig en negativ bild av finsk eller som på det sättet som ju vissa har faktiskt. Att vi har varit som väldigt optimistisk och positivt inställd till det. Men det vi har drivit med är ju kanske sån i generell österbottnisk inställning till finsk. Att det är som hena fjärran, det är berövigt, det vill jag inte ha något till. Men det är att... Jag ger bara bort mig. Ja. Liksom, är grunden en rädsla att man är som säger att nej, men jag kommer inte fixa. Och här kan jag verkligen känna igen mig i. Jo. Att man är ju, varje gång man ska klippa sig i Helsingfors är man så det att nej, jag letar hår i väx för det här får jag fixar inte. Här har vi viktigast centralfrysboxen, lokalen, Kurts hall. Vad har du i hallen? Tronen är jag det är som the throne room. Kurts hall? Är som man ska... Ja, det hall of Kurt. Att det är som att de mottar delegationer från Slompkärr. Ja. Att du har fått mig pränikor. Hello. Här har vi... Du skulle behöva ha åtminstone 7 pränikor. Det skulle vara som en präniko. Ska man också på det här sista veckorna? Det skulle ha varit en torra ja. Och så till utbyningar så ska man smälla på så det är Sovjet. Det var det. Vi har nog blivit väldigt skona från de österbottniska jantelagen skulle jag säga. Och vi har lite så lyckats glid. Jag tror det är på samma sätt som vi lyckades glid inom högstadiet väldigt smärtfritt. Att vi har som vi har varadet i boll med och vi vet ändå som vad vi står och vad vi gör. Och klart att jag kanske märks mest i vår egen mentalitet. Det är med att vi anstränger oss jättehårt för att göra till ett som riktigt jobb. Vi ska slita hårt för att få det här till att vara bra. Och vi ska se den här tiden på och faktiskt behandla det med precis så allvarligt som är. För det är nog största misstaget man kan göra. Att det kräver ut lite jobb det här, utan det kräver att sätta som ner allting i det. Fan vad bra sagt, nu får vi hem. Fullt och tåg så halv käftar, nu dansar vi med skiskornas boogie-woogie. Oh, jag säger bara ha, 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 halv käftar, nu dansar vi. Det är fullt normalt i var underlig. Oh, vi är inte och bra, helt från fullt och tåg.